Ja, här är gubben själv. Här är det stället som vi bor på. I Varsist. När vi kom hit så fanns det ingen snö på fjällen eller någonting. Det var 2 dagar snöade. Eller 1 dag snöade, 1 dag regnade. Och det var precis så där, för jag var blöt i fötterna och kall och hade det för jävligt. Men nu är det fint. Och stället vi bor på är ju jättebra. Faktiskt. Lite mörkt här inne så man ser kanske inte så mycket. Men det har varit väldigt bra rum detta. Där är en egen innertoalett och allt möjligt sånt där. Golvet är varmt. Den varma källan ligger under här tydligen. Supert. Jag gillar detta stället. Där är det. Där uppe är restaurang Rainbow Café. Och fjällen då, förstås. Så ligger den varma källan, den ligger precis här nere. Ett par steg från mig faktiskt. Där är det. Mm.